Välkomna tillbaka. Vi skulle egentligen prata om Spelman på taket, och det ska vi väl göra i och för sig också med Pia Johansson och Dan Ekborg. Men vi kommer att prata om en helt massa annat. Om... Vi pratar om regering och politik och vilka ministrar vi skulle vilja ha och allting. Men hörni, vi håller oss till ämnet, va? Okej, jag börjar med i alla fall. Exakt, Dan Ekborg och Pia Johansson som är aktuella med en pjäs som har premiär i sommar, kommer vi fram till. Jajamän. Mm. Stadsteatern i Stockholm, och Spelman på taket, en klassisk historia från 60-talet som din bror bland annat har spelat en gång i tiden. Just det. Den såg inte jag. Alltså, jag uppsatte med brorsan, men den gick inte i Stockholm. Det var lite svårt att vara på två ställen samtidigt. Ja. Ja, men det var ju ett tag sedan i alla fall som ni två spelade tillsammans. Ja, det var ett tag sedan. Ja, tyvärr. Hur känns det att jobba ihop igen? Ja, men det... Det ska bli så roligt. Det är faktiskt det. Nej, det känns som på Hollywood när de sitter och låtsas, men vi behöver inte låtsas. Nej, precis. Utan det är äkta. Det är alltså vi har alltid haft en scenkemi. Ja. Och det innebär inte att vi alltid går omkring och gullar med varandra. Vi har ju skrikit till varandra. Vi har som ett vanligt äktenskap, kan man väl säga. Ja. Jag har ingen erfarenhet av det. Du har ju många erfarenheter. Det kan du ge det på. Men i alla fall, scenisk kemi kan man väl säga att vi har. Ja. Ja. Och det är alltid en glädje att få jobba med Dan, eftersom han är en sån fantastisk skådespelare. Mm. Och vi klickar på scenen. Mm. Mm. Men inte privat. Nej, verkligen inte. Två stora egon. Ingen skulle laga frukost. Alla skulle bara prata om sig själva hela tiden. Nej, men det skulle aldrig fungera. I två sekunder, det skulle aldrig gå. Men på scenen så är det fantastiskt. Då är det som ett helt annat... Ja. Det är som ett helt annat liv. Vad är det du gillar med att jobba med Pia? Ja, äntligen. Framförallt så... Det är skönt att se någon som tar ännu mer plats än vad jag gör. Ja. Underbart. Ja, men jag tycker det är underbart. Och dessutom är det bara att sätta sig tillbaka. Man behöver inte vara orolig för att pjäsen, vilket tempo är det, hur är det nu? Hon tar hand om det här och publiken och så. Så att man kan till och med luta sig lite tillbaka och bara... Ja, jag ska påminna dig om att du har sagt det här nu, när vi kommer till de där stunderna när du säger, varför kan du inte bara stå still? Måste du röra mig har hela tiden? Jag aldrig sagt. Och kommer aldrig att säga. Nej. Det var det här med scenäktenskap. Jag tycker man börjar få känna igen det. Precis. Men alltså, den här pjäsen tycker jag minns, jag känner så här, Janne Malmsjö, om jag hade pengar. Det är ju en klassisk låt från Spelman på taket. Det här är ju, tycker jag, ganska lätt också att sätta in i nutiden, den här pjäsen. Det handlar om en judisk samhälle någonstans i Ryssland, och det är både familjekonflikter men även yttre omständigheter, och det känns ju som att judarnas situation är ju ständigt aktuell, till exempel. Absolut, absolut. Utanförskapet, äktenskapet, kärlekstemat, just det här att de här traditionerna, att pappan vill bestämma vilka barnen ska få gifta sig med, och de här döttrarna har ju helt andra åsikter. Det äldre generationen mot den unga generationen. Och... Ja. Från början hette den väl Tevje och... Och hans döttrar, va? Ja. Tevje och hans döttrar. Nu sen fick väl Golde, som jag ska spela, komma in. Och det var vi glada för. Glada för. Hur kommer den gick ju över 3000. På den tiden var det rekord. När den gick på Broadway så gick den över 3000 gånger i rad. Så att, och det var då rekord ända till Grease, som är lustigt. Rekordet slogs av Grease. Sen har det väl slagits av alla möjliga. Ja. Men det är ju mycket på grund av musiken också, för det är fantastiska, som du säger, man går om jag hade det kan alla, och sunrise, sunset, det finns, och det är jättefina. Hur många som helst. Och vi får höra här nu. Ja, jag tänkte, vad krokade vi i nu? Det är roliga är, vi har inte överhuvudtaget haft kollationering, det vill säga första dagen man jobbar med det, utan den ska vi ju ha i, vad blir det? April. Ja. Men vi passar på så att folk vet vad de ska boka redan. Och vem ska regissera? Ronny Danielsson. Ja. Han är ju en kung bland musikalernas regi. Mm. Mm. Hur det känns tryggt. Hur känns det för dig då att liksom komma tillbaka till teaterscenen lite? Du sa att jag har varit borta så länge nu, så du kommer inte ihåg vad man gör. Ja, nej, men det ska bli spännande för det har ju hänt så väldigt, väldigt mycket. Nu ska ju Stadsteatern stänga eftersom den ska renoveras. Den ska flyttas ut på olika ställen över stan. Mm. Så jag ska tillbaka nu till där jag började en gång i Dansens hus, alltså Gamla Folkets hus i Stockholm. Där jag bara stått på en scen när de hälsade mig välkommen som ny från scenskolan. Jaha, för sen drog ju flyttåget till Sergels torg. Men så det ska bli jätteroligt att komma till en ny scen, fast med
samma människor. Mm. Det ska och jag gjorde min teaterpraktik där. Mm. Klassisk mark, ja, helt enkelt för båda. 7-8 år sedan. Ja. Eller 70-80 år sedan. Det är kul att det har gått så bra ändå. Ja. Och du har ju bland annat utbildat dig till hundcoach. Nu får du coacha barn här också. Mm. Det är så lätt, för att en gång när jag regisserade så läste jag Cesar Millans alla böcker. Och på slutet av boken så stod det massa råd, 10 goda råd som man kan tänka på för sin hund. Då bytte jag ut ordet hund mot skådespelare när jag regisserade Peter Pan. Och det gick alldeles utmärkt. Det är jätteroligt. Så att då, jag kan bara tänka att, ja, att du är en hund, så ska det nog gå bra. Ja. Du har liksom en ny verktygslåda nu. Ja. Vilken typ av hund är jag? Ja, och du är en sån där liten ättrig mops. Vet du, det var det första jag tänkte på. Förlåt. En liten ettrig mops. Med stark vilja. Men det var som att mops var det första som kom upp. Jag ska skriva det på brevlådan ifall de skickar också, några kuvert. Det problemet med mopsarna är att de är så söta att man vill ta upp dem i knät och gulla med dem för mycket. Ja. Och då börjar de få för sig saker. Ja. Ja. Man måste sätta gränser, vara konsekvent. Ja. Och så mat på regelbundna tider. Ja. Rasta ordentligt. Tänker du fortsätta med det här typen? Så om du ska tänka positivt då, så är det ändå någon varelse med integritet i alla fall då. Mm. Ja, men ja, och det har ju du. Tevje, den lilla hunden. Ja. Jag tycker att vi har jobbat upp en väldigt bra stämning här inför ert kommande arbete. Det är klart, ja, det är klart vi gör. Man vill inte missa det här. Nej, det spelar man på taket, Stadsteatern, Stockholm, augusti. Där har vi ledorden. Köp biljetter! Ja. Köp biljetter! Stort tack till er båda två. Tack så mycket. Tack snälla.